Gustav Fridolin, hur kommenterar du skandalerna som avslöjats den senaste tiden inom fackförbundet Kommunal? Så är det ju att varje förening, oavsett om det är fackförbund eller ett parti, har konsekvent att förtjäna sina medlemmars förtroende, och där har det ju tydligt Kommunals ledning ett arbete att göra. Vad har varit allvarligast av det som kommit fram hittills? I slutändan måste det ju vara Kommunals medlemmar som avgör just det. De har ställt väldigt rättmätiga frågor efter det som har kommit fram till sin ledning, och kräver såklart att få svar för det och att det byggs ett nytt förtroende. Men är det någonting som har förvånat dig i historien? Ja, men det är klart, jag tror alla som läst det här har blivit väldigt, väldigt förvånade. Det är ju inte så här det ska gå till i någon förening. Tidigare idag kom beskedet att det inleds en förundersökning om misstänkt mutbrott med anledning av lägenheten som utrikesminister Margot Wallström fått av Kommunal. Vad säger du om det? Jag har ingen annan kommentar till det än den statsministern redan har gett. Att det är bra att man nu klarar upp det här och att nu får vi invänta den utredningen. Hur hade du själv agerat om du hade blivit erbjuden en lägenhet av ett fackförbund? Ja, det har inte varit aktuellt för mig. Men hur hade du agerat? Nej, men jag vet precis vilka rubriker du gör om jag svarar på den frågan. Så då säger jag bara att det har inte varit aktuellt för mig. Hur har du ditt boende ordnat i Stockholm då? Både jag och min fru, vi har jobbat här ett tag. Så att vi köpte ett boende 2011. Det var aldrig aktuellt med en hyreslägenhet för er del? Jo, faktum var att jag hade funderat på en hyresrätt. Men vi lyckades inte med köerna som finns här. Så ni köpte istället? Ja. Tack för det. Tack.